Det var idag, så jag går ut på sådana grejer som vi börjar på en grej som kallas jobbgaranti för ungdomar på Jobbtorget. Så har vi världens skönaste lärare, om man ska kalla det. Och han är så jävla rolig. Jag trodde han var, kan han varit, jag tror han var 27, 28 som min polare. Men han var 36 och han är som en värsta polare, du vet. Han är så jävla rolig. Jag sa till honom att han kunde bli min rektor. Så vi skämtade, jag och min lillebror, vi går på samma sak då där med några andra killar och tjejer. Så började han prata om uttryck och grejer. Okej. Okay. Så började han prata om uttryck och grejer, så nämnde han det här med, han frågade så här till mig. Lapplands, vad heter det? Lapplands, vad heter det? Lapplands... Mögel. Lapplands, där är han ju den jäveln. Lapplandsmuggel. Lapplandsmuggel, sa han. Han frågade, vad betyder det? Då sa min lillebror, då tänkte jag om min lillebror en stund. Och till slut sa han, det betyder sagg. Och han bara brast i skratt. Nej, säger han, snö. Så några timmar senare så skulle vi bowla. Vi gick på bowling. Och då... Då ville jag skämta till det så att min lillebror skulle liksom fejla. Så min lillebror, han stod med bowlingklotet så här, skulle precis skjuta, och så sa jag så här till honom. Lapplandsagg, skrek jag rätt ut. Och han bara höll på att trilla så här. Och alltså, det här klotet, det ramlade direkt i, vad heter den? Rännan. Så det var så jävla roligt, var det.